alltså det är inte som att så här, ena veckan tycker jag om tjejer och andra veckan tycker jag om killar. Jag tänker att det ofta går i liksom naturliga perioder. Ja, alltså det är ju bara absolut. slumpmässiga perioder. Ja. Men sen så har jag hört om många tjejer som faktiskt när de har ägglossning jag vet. kan vilja ha. Vad har jag missat? Ja, men att vissa bisexuella tjejer känner sig mer attraherade till män när de har ägglossning. Är det sant? Jag heter Oliver och jag kom ut som bi när jag var 21 år. Jag heter Lars och jag är lite osäker på när jag kom ut som bisexuell. Jag heter Molly och jag kom ut som bisexuell när jag var 14-15. Okej. När insåg du att du var bisexuell? Alltså jag tror att jag insåg det runt 12-13 ungefär. Så man är 12 så här skitnyfiken och bara ligger hemma och så här, kollar på mobilen och bara okej. Så här. Något klicka. Något klicka, precis. Men och sen därefter var det så jag kommer ihåg jag bara nej, det här det tar jag med mig i graven. Ja. Oj. Tänkte du att du aldrig skulle komma ut då? Ja, det känns också väldigt tabu typ. Så att jag bara släppte det då. Alltså man är ju uppväxt med att man har en mamma, man har en pappa, det är liksom det som är vanligt typ. Så att det kändes också så här bara okej, men det känns konstigt så här, men man kollar typ på någonting som inte är en tjej och en kille på internet och bara okej, shit, nej men det här är någonting som men det känns ändå så här alltså jag vet inte. Men var det så att du var osäker på om det är något du skulle vilja ha själv? Alltså tänkte du att du kanske attraheras av att kolla på det men kanske inte ha det i verkligheten? Ja, men lite så, absolut. Alltså inte så att jag skulle liksom gå runt och så här, att det skulle vara en större del av mitt liv senare, utan mer typ så men det här är någonting jag gör i hemlighet. Typ. Ja. Hur var det för er? Jag vet inte riktigt när jag insåg det, eftersom jag var liksom tonåring när hela den här grejen med bisexualitet liksom blev stort. Alltså när alla började prata om det på internet och alla var så här, det började prata om pronomen mycket öppnare och det började prata om olika läggningar, och då blev det liksom som något slags inte tvång, men det blev ganska påtryckt att man så här, då ska man veta vad man är. Vilka pronomen har du? Vad tycker du om? Och det fick mig väl att så här tänka att okej, nu måste jag förstå vad jag är. För jag hade inte tänkt på det innan, men när det blev så här, alla visste helt plötsligt vad de tyckte om. Och vi var ju små, alltså jag var 14-15 liksom, och man behöver inte veta vad man tycker om då. Men då bestämde jag mig bara så här, jag tycker om allt och alla, och jag har alltid gjort det. Alltså, jag hade bara inte satt ett ord på det. Men sen när jag fick reda på vad bisexualitet var, så var jag så här, okej, men då är det jag kommer benämna mig med, för att det kändes närmast mig liksom. Fattar. Ja, men jag var väl kanske 13-14 och sen så insåg jag väl att jag är attraherad av män också. Och jag insåg väl direkt också att det var en skillnad från mina andra klasskamrater. Och hur de aldrig pratar om att de tänker på andra män på samma sätt. Så det var lite skevt. Jag visste ju i mitt huvud att jag tyckte om både tjejer och killar, men jag började med att dejta killar och var i så ganska långa relationer med killar, även fast jag var ung. Och det fick mig börja tänka så här, men nu har jag bara varit i relationer med killar. Betyder det att jag inte tycker om tjejer då? För då ses man heller inte riktigt som, av allmänheten, som att man är bisexuell på riktigt. Utan då ses man som så här, okej, men hon är straight, men hon tycker att det är lite kul att säga att hon tycker om tjejer också. Så att det fick mig väl kanske börja tvivla på så här, okej, men tycker jag om tjejer på riktigt då? Eller vad är det som är fel eftersom jag bara har hamnat med män liksom. Men det försvann ju när jag började dejta tjejer, för då var jag så okej, men det här är ju så rätt. Alltså det är inte att jag bara har levt i förnekelse, utan jag har bara råkar varit enklare med män. Men jag relaterar till det. För det är väl lite samma sak för mig. Direkt när jag var 15 och började prata om att jag är bisexuell och så vidare, så tror jag att
när man är från en liten småstad som jag är och man är öppen med det och alla vet om en runt omkring så får man rätt enkelt den här bögstämpeln. Ja. Och då kanske jag bara rullar lite med den, typ, kan man säga. Ja. Jag kände inte att jag behövde uttrycka mig som bisexuell riktigt. Nej. Men tänkte ni typ att det skulle gå över? Det är lite Alltså- kul. Jag har en liten... Ja. När jag kom ut till min morsa så var hennes första fråga, jag vet inte om hur det var för er, men hennes första fråga var ju bara, är du säker på att det inte är en fas? Ja, hon alltså sa där det. tänker jag bara i filmer typ. Alltså, Ja. men, hon sa det på riktigt. Hon sa det på riktigt. Ja. Shit. Och jag bara, jag har ingen aning. Så. Shit, alltså ni är så modiga, för jag kommer ihåg, jag var bara så här, nej det här är bara någonting nu, sen det här är... Det är det för, man tänker inte riktigt, eller jag tänkte så här, just för det är så skambelagt. Alltså just för mig var det bara så, okej, men det här är ingenting som jag kommer vilja liksom, men skylta med eller överhuvudtaget vilja, så. Alltså, jag kom då ut genom att lägga ut ett inlägg på min Instagram-händelse som det stod så här: "This user is bisexual", och så var det en så här biflagga i bakgrunden. Så frågade mina föräldrar om det var att jag hade delat inlägget för att jag stod upp för så här bisexuellas rättigheter så, eller om det var att jag själv tyckte om det. Och då blev jag lite så här, nej men det är för att jag är det. Och så var det bara så här, okej. Så det var ju väldigt enkelt. Alltså jag är väldigt, väldigt tacksam för att jag kunde känna den liksom tryggheten att bara vara så här, ja men så är det. För jag vet att det är väldigt många som liksom inte hade det så enkelt som jag hade. Fan vad ikoniskt då, man kan säga. Alltså, det är ju ballt, tycker jag. Nej, jag tycker det är så coolt när man är så ung att man kan liksom ha den, men det är så det är. Punkt slut. Ja. Alltså jag menar, jag väntar till 21 liksom. Ja. Ja, men hur såg det ut för dig när du kom ut? Alltså för mig var det lite annorlunda för att jag hade inte tänkt komma ut inom snar framtid egentligen. Utan det var mer typ så här att jag var inne på, jag kan bara säga så här, jag hatar Grindr. Men där och då, inga konstigheter, var inne och kollade liksom, och direkt när jag fick det här meddelandet, jag fick typ någon så skumkänsla i magen. Jag bara, vad fan är det här för någonting? För det var en blank profil också, och bara, vad gör du? Så att jag bara, ingenting typ så här. Så skickade den här personen en bild på min så här lägenhetsfasad. Va? Eller han bara, vänta på att de ska släppa in mig i porten. Och jag bara, vad fan? Och du vet, klockan var ändå mycket. Klockan var typ så här 12 på natten, 1 på natten. Jag bara, fan, det är nu, nu är det kört. Det är nu jag blir mördad. Så att jag ringde min bästa vän. Så hon kom ju mitt i natten till mig och bara så här, men vad är det som har hänt typ? För jag ringde henne och jag bara, men det är någon utanför mig som typ så här, jag kunde inte säga det. Jag tänkte det, för att då måste jag ju berätta hela historien. Att så här, okej, men jag har varit inne på den här appen, hela den biten. Så att vi var uppe i typ 4 timmar och bara så här, jag kunde inte riktigt säga det för det var så skambelagt. Så att efter 4 timmar, typ 5 på morgonen, så skrev jag en lapp typ så här, bara, typ så här, jag är bi eller någonting. Ja. Och så gav jag det till henne. Hon bara, är det bara det här? Typ, så började hon gråta typ. Så att det var liksom så här, idag är jag ändå tacksam att just det hände. För att jag vet faktiskt inte när jag hade kommit ut annars. Nej. Ja, men det var ändå lite jobbigt. Alltså inte kunna, embracea sig själv typ. Ja, det förstår jag. Ja. Och sen när det här hände så kom jag ut för min bästa vän. Så kom jag ut för mina nära vänner. Just i samma veva. Och sen 1 år senare kom jag ut för min familj. Så det var ändå en lång process. Tänk dig att man går runt så här och är så här skitnoj och bara så här, fan, nu tänk om om ens föräldrar inte vill prata med en typ. För jag har ändå så här sydamerikansk bakgrund, så det är så här, det är inte så här jätte, deras generation är inte riktigt vanligt eller så här accepterat, men mina föräldrar har ändå varit väldigt, de har varit chill och så här, inga konstigheter, så att det är jag ändå tacksam över det faktiskt. Hur lång tid tog det förrän du kom ut tills du fick en pojkvän? Och... Ja, men jag var väl 15 när jag berättade för morsan. Och sen så var jag 18 när jag fick min första pojkvän. Efter jag gjorde slut med min kille så kom jag på det här att morsan sa ju åt mig att det bara var en fas. Och så har jag hört alla de här andra historierna om att så här,
föräldrar som är aggressiva det är bara en fas. Och så konfronterade jag henne och sa men du sa ju att det bara var en fas. Och liksom, jag kunde se hennes ögon på direkten, fick lite panik. Så, nej men, det var för att jag gick igenom en sån fas. Nej, men... Så jag är 100% säker på att min punkmorsa är liksom bisexuell egentligen. Alltså jag hade önskat att man kunde skita i att komma ut. Alltså för jag tycker inte om, som du sa tidigare, jag tycker inte om etiketter. Alltså jag avskyr etiketter. Om någon frågar vad jag gillar, då säger jag bisexuell för att folk fattar enklare så bara. Men jag hade önskat att det bara var så här, nej men jag gillar det jag gillar. Ja, jag håller med så. Vilka är de största fördomarna mot bisexuella? Att man inte vet vad man gillar. Alltså att det är något slags mellanting. Ja, alltså för mig togs det ju aldrig seriöst att jag var bisexuell förrän jag blev tillsammans med en tjej. Då var folk så, du gillar tjej på riktigt och det är inte bara något du säger för att du tycker att det är lite roligt liksom. Nej. Jag tänker stereotypen är väl att alla egentligen vill ha män. Ja. Och att de som säger att de är bisexuella är egentligen gay eller heterosexuella tjejer. Exakt. Ja. Ja. Det är väl den största jag kan. Ja. Det är väl framförallt ifrån straighta män som är så här, de ser väl det som en liten så här quirk i ens personlighet för att det ses inte som lika så här seriöst eller vad man ska säga. Jag har ju aldrig känt mig sexualiserad för att jag är bisexuell i alla fall. Så jag tror väl det är väl en skillnad i sådana fall. Ja. Absolut, att det är en liten kink att vara bisexuell som tjej. Det finns liksom på datingappar så är det killar som lägger in att de är tjejer för att få upp lesbiska tjejer. Fan, för att de sjukt. tycker att det är så här, de vill hitta ett lesbiskt par att ha roligt med liksom. Jag skulle säga att jag har nog fått lika mycket homofobi som en annan bög har fått. När jag jobbade i en bar, en restaurang, så var det ett grabbgäng som kom in, beställde massvis med alkohol. Jag ställde ner allting på bordet och sen så liksom bara kollade jag, allting okej, har ni fått allting ni vill ha? Och så bara, vi vill ha ditt nummer, sa en av dem. Och jag var så här, jaha, okej. Alla de här macho-killarna i 18-årsåldern och jag bara så här, det får du inte. Skämt. Alltså, och det jobbigaste var att de liksom inte tog det bara. Alltså tog ett nej utan de fortsatte liksom och så här, men vi träffade dig efter vi kommer hitta dig på Tinder och sådana saker. Ja, fattar. Och det blir liksom så nedvärderande så att det är liksom inte kul. Just det som att det är en övergångsfas, det har jag hört många gånger. Jag tycker det är kul just med min egna historia att jag hade en pojkvän ändå fick den här bögstämpeln och liksom ändå var okej med det. Och sen började dejta tjejer efter det. Jag tycker det är ett rätt så stort bevis på att liksom, man kan vara en queer man och ändå vara bisexuell på ett sätt. Det finns ändå något form av att man, eller jag har upplevt som att det känns som att man ser som lite smutsig av communityt. Alltså inte av alla såklart, men det finns ändå något slags underliggande liksom, syn på att så här, om du har varit med en man så alltså då är du är half straight. Alltså så. Och jag är ju half straight, men det behöver inte göra mig till liksom mindre queer. Ja, exakt. Jag känner att om jag är i en relation med en kille, då vill jag, alltså då ska vi gå på Pride-paraden tillsammans. Alltså då är jag så här, ingenting i mig blir mindre bisexuell bara för att jag är med en man. Hur är det att dejta som bi? Det är mer att jag har märkt på tjejer att de inte har intresse kvar om jag är ute till exempel på en klubb och de märker att jag är lite queer. De kanske inte är säkra på om jag är bi eller bög. Då kan jag direkt märka att de liksom tappar intresset. Jag tycker att det finns ju de som har de här preferenserna att man inte vill dejta en bisexuell eller och så vidare. Men om de har så lite empati i kroppen så tror inte jag att de är någon för mig ändå. Det är ingen rätt person. Nej, verkligen. Ja, men till exempel lesbiska tjejer inte vill vara med en bisexuell tjej för att de vill vara med killar också. Alltså, och att man tycker att det är så här, man är så pass rädd att bli lämnad för en man att man väljer att inte dejta bisexuella tjejer. Eller vad jag har upplevt är straighta män inte alls lika oroliga för att jag ska prata med en tjej till exempel. Eller att jag ska liksom sitta nära en tjej. Eller som att det liksom är så här, nej men det är ingen
man kan vara liksom otrogen med. Eller det är inget som är liksom så pass seriöst. Liksom. Nej. Jag upplever att det är mycket mer så med att de känner ett större hot av andra män än vad de känner av kvinnor. Liksom. Och att det inte ses som seriöst med fattar. andra tjejer. Okej, låt oss svara på lite följarfrågor. Hur visste du att du är bi och inte något annat? Känns jättesvårt att vara säker. Alltså jag skulle säga att man inte ska gräva sig in i känslan man känner just då. Ta det lite som det kommer. Alltså ta det med tiden. Du behöver inte riktigt definiera vad du är eller hur du känner. Man behöver inte sätta en etikett på sig själv. Nej. Alltså det är verkligen, man tycker om det man tycker om. Man behöver inte bestämma sig en dag så här, nu är jag bisexuell och nu kommer det aldrig ändras. Alltså så här, För det är inte så det funkar ändå. Nej, verkligen. Alltså, man är ju bara människa. Ja. Alltså, ja. försök bara vara dig själv, sen skit i alla idioter. Alltså. Typ. Vad är skillnaden mellan pansexuell och bisexuell? Jag tror definitionen är att pansexuell blir kär i en människa specifikt. Alltså så här. Jag blir kär i en människa. Men jag säger att jag är bisexuell för att om jag ska gå runt och säga pansexuell så är det ingen som fattar. Nej. Alltså så här, Nej, exakt. för att jag skulle lätt kunna bli kär i en icke-binär person. Alltså för mig, alltså, det spelar ingen roll. Är jag attraherad av dig så är jag attraherad av dig. Men jag säger fortfarande bisexuell för att det är liksom ett mer använt uttryck. Går det i perioder vilket kön man dejtar? Ja, alltså för mig gick det i perioder för att jag först dejtade killar och sen så träffade jag en tjej och så. Men alltså det är inte som att så här, ena veckan tycker jag om tjejer och andra veckan tycker jag om killar. Eller så är det inte för mig i alla fall. Jag vet att vissa har perioder där de tycker om killar mer och vissa tjejer mer. Men jag tänker att det ofta går i liksom naturliga perioder. ja, alltså det är absolut. Bara slumpmässiga perioder. Ja. Men sen så har jag hört om många tjejer som faktiskt när de har ägglossning jag vet. kan Va? vilja ha Vad har jag missat? Ja, men att vissa bisexuella tjejer känner sig mer attraherade till män när de har ägglossning. Är det sant? Ja. Jag skulle inte säga att det går i perioder för min del. Det faller naturligt faktiskt. Inte någonting som jag har känt av. Alltså jag har ändå känt så här, om jag har haft en lång relation med en man, då lockas jag lite mer av att så här bryta av det. För att så det är väl, men det är inte perioder, det är väl mer bara så här, jag tycker ju om båda, så jag dejtar gärna både tjejer och killar. Alltså inte samtidigt då, men så det går väl i perioder, det påverkar väl liksom. Men jag känner inte riktigt att det går i perioder kanske, men jag är ju absolut mer bekväm med att dejta män än kvinnor, bara överlag. Jag tycker det är så mycket enklare att liksom, när jag dejtar kvinnor så är det mycket mer att känna av. Liksom, det är inte lika rakt på. Nej. Så då kan jag tycka att det är lite svårt att förstå vart man är. Det är jättetrevligt. Det var väldigt trevligt faktiskt. Avslappnat. Ja, det är kul verkligen. att prata med folk som ändå har samma bakgrund och erfarenhet. Det är nice. Också kul att få prata bisexualitet med män. För jag tror aldrig jag har gjort det. Liksom, alltså en ordentlig många frågor konversation. Liksom. Okay. För jag har ju upplevt allt det här med liksom, hur det ses på alltså det har varit jättekul att få svar. Ja, exakt. Liksom. Det är jättekul att få ett svar. Detsamma, verkligen.